We got a party. It's party. A party. Shake my booty. Yes. And shake my booty. Och allting måste komma från hjärtat och allting måste vara genuint, för att det är det jag söker i andra artister och inspirationer, liksom att så här, det måste komma från hjärtat. Det måste kännas att det menas. Det är bara då det går in. Liksom. Ja, men sist jag var här, då var ju min son som är 8 nu. Han fyller 9 i april. Han var ju 10 månader. Så jag hade ju med en liten bebis som hade en badge som det stod manager på. Sigrid kunde inte komma tyvärr, för hon blev sjuk till natten till idag. Men hon får komma på finalen nu istället, så det är bra att vi gick dit. Vad är din dille för mjölk egentligen? Varför älskar du mjölk så mycket? Alltså jag vet inte, det är bara så här, bara, man blir bara helt nöjd med det. Alltså det släcker törsten och allting, så att det är jättegott. Så dricker det morgon, middag, kväll, så. Melodifestivalens programledare. Ja. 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 Och det var fina, ja, det är sjukaste jag sett. Det var en fantastisk kväll. Det var rosiga kinder. Jag har haft hela kvällen. Oh my god! Det var en kväll alltså.